det går liksom. Där fram. Ja. Och när vi är färdiga med den så blir det lite kaffe och kakor och när det börjar att vi ser att alla har fått förskylt sig och det börjar roa sig lite så ska vi ha lite överräckelse till förskolebarnen. Och när det är färdigt med det så kan vi prata lite och så är det, har inte vi mer på programmet men då kan vi prata och kosa dere och så regner vi med att vara färdiga till cirka 4:30. Andrea, kan du sätta den på stolen? Dårlig vinkel. Ja.
Kan du ligge inne der? All kunstnattmarked. Og skinne! Oi! Wow! Her var det masse kunst. Se på meg!